Shalom ቤተሰብ እግዚአብሔር አምላክ ከመይ ጸንይኩም Shalom ግስፈሽ አምሊን ግስ ፍሪድ ቮልሜር ሎም ድማ እንደገና በቪዲዮ ተመልስናኩም አለና አና ሐውኩም ሰላሐዲን መስሐውና ሲም ካብናይ ሲአርጂ ስቱዲዮና መጽና አለና ወኢዳው ቢኮሚት ኦተር ቪዲዮ ሜር ብሩደ ሳላዲኖ ብሩደሰም ሎም ድማ ነዝ ማዓልት ዝኸውን ናይ ህይወት ቃል ከነካፈሊና እዝን ጎን ድማ ሓላለፍ ፕሮግራም ናይ ድማ ሓዙትኩም አዕርክቱኩም ሼር ግበርሎም ሰብስክራይብ ላይክ ገብሩካ አድሞ Och idag ska vi ta del av det levande ordet för den här dagen. Och det här är det bästa det här programmet, det bästa ordet för den bästa dagen. Och idag ska vi få ta del av ord för den här dagen. Och dagens ord är: gör inte vänskap med den du inte vill följa i dess fotspår. እንታይ ማለት ምስ መንገዶም ክትማሃሩ ዘይትደሊ ዕርክነት አይትፍጠር እንዳሕሪልኩምኒ ምስ አካይዶም ክትማሃሩ ዘይትደሊ ሰባት ማለት አካይዶም ዴት ፎቶ አታሐሳስቦም ዴት ፎቶ ባህሪኦም ዴት ፎቶ ሶም ዕርክነት አይትፍጠር ማለት እዩ Så vad menar vi när vi säger gör inte vänskap med den du inte vill följa i dess fotspår? Det är de du inte tycker om deras livsstil, deras tankesätt och deras levnadsstandard. Att inte göra vänskap med dem. يعني كل ሰብ ከተፍቅሩ በጣም ኢምፖርታንት እዩ Att älska alla det är en jätteviktig sak. ግን አብዮትኩም ጥበቅ ድበለ ዕርክነት ግን መሪጽኩም ምስመን ከም ተፈጥሩ ተፈጥሩ ግን በጣም ኢምፖርታንት እዩ Men det är jätteviktigt att veta vem man har väldigt nära relation med också. ምክንያቱ ዕርክነት ጥበቅ ድበለ ርክብ ስለድሓትት Eftersom en vänskap kräver en intimitet, nära relation. ስለዚህ ካብ ዓርክኻ ወይ ንስኻ ጽልዋ ተፈጥሮልይኻ ወይ ድማ ንሱ ጽልዋ ፈጥረልከ Och från en vän allting någon kommer påverka en eller så kommer du påverka. amma hazutkum kaalkakom ማለት እዩ Och i vänskap är det så. መጽሐፍ ቅዱስ ምሳሌ ምዕራፍ 22 ጥቅስ 24 I Ordspråksboken kapitel 22 från vers 24. መገዶም ምእንቲ ከይትማሃር እሞ ለነፍስኻ ከይተፈንጥረላ ምስ ኮራይ ሰብ አይትማሐዞ ምስ ተቆጣዓኻ አይትኽድ. Det står: ge inte i lag med en lätträttad man och umgås inte med en hettlevrad så att du lär dig hans vägar och lägger en snara för ditt liv. ዝገርሚ እዚ ቃል እዚ እንድሕር አስተውዒልኩሞ መገዶም ምእንቲ ከይትማሃሩ እዩ Det står så här: så du inte går dens väg. ብኻላ አዘራርባ ምስ ማሐዙት ጋር ምስ ዕሩኽትኻ ምስቶም ብጥቡቅ ድበለ መንገዲ ምስኦም ትኸይድ ሰባት ካብ ናቶም መንገዲ ትማሃሪኻ ጽልዋ ይፈጥሩልካ እዮም ማለት እዩ Så det de menar här är att om du har en vän och du går umgås med den så betyder det att den påverkar ens val och ens liv. ለነፍስኻ ግን መፈንጥራ መታን ከይትገብረላስ ምስ ኮራይ ሰብ አይትኽድ መጽሐፍ ቅዱስ Men sen står det så att du inte lägger en snara för ditt liv. Umgås inte med folk som är lätt arga. ምስ ኮራይ ሰብ አይትማሐዞ ምስ ተቆጣዓኻ አይትኽድ Så umgås inte med en som är väldigt arg och en som är lätt rättad. ምክንያቱ ንምንታይ ቆም ድብሉሎ እንድሕሪልኩምኒ እቲ ኣብ ህይወቶም ደሎ ሕማቕ ባህሪ ነትናትካ ጽቡቕ ባህሪ ከባላሽ ወይ ይኽእል Och det är varför det står så här. Det är för att det inte ska förstöra det bra karaktär du har av det dåliga influens du får. ስለዚ ኣብ ህይወትካ ኣዚኻ ጠቢቕካ ተቐርቦም ምሕዝነት ትፈጥረሎም ወይ ንስኻ ክትልውጦም ኣለካ ክትልውጦም ደይ ትኽእል እንድሕር ኮይንካ ግን ክልውጡኻ ስለድኽእሉ ክጥንቀቕ ኣለካ Så med de som är såna personer som tänker annorlunda som dig så allting kommer du kunna påverka och inspirera dem, men om du inte gör det så kommer de påverka ditt liv. ገለገለ ሰባት ብሰንኪ ኣዕርኽቶም ህይወቶም ናብ ደይድሊ መንገዲ ኸይድ Vissa personer tack vare deras vänner så går deras liv helt fel håll. ምክንያቱ ኣብ ህይወትና ድመፁ ሰባት ገለ ንበረኸት ኾኑና ገለ ድማ ንውድቀት ኾኑና Så vissa personer som kommer in i våra liv antingen blir de till välsignelse eller blir de till vårt fall. ስለዚ ኣዕርኽትኩም ወይ ማሐዙትኩም ቼክ ትገብሮም ኢምፖርታንት እዩ Så att kolla och checka ens vänner är jätteviktigt. ንኣብነት ንቤተ ክርስቲያን ናይ ምኻድ ባህግደ ይብሉ ዓርክ እንድሕር ኣለካ ኮይኑ እቲ ኣባኻ ደሎ ንቤተ ክርስቲያን ናይ ምኻድ ባህሪ ወይ ባህጊ ወይ ንዑ ከባላሽ ወልካ ይኽእል እስኻ እንድሕር ንዑ ንቤተ ክርስቲያን ንኽኸይድ ጽምዓት ከተትወሉ ደይክኢልካ Så om du har en kompis som inte tycker om att gå till kyrkan och längtan att komma till kyrkan så kommer den kunna förstöra den längtan du har till kyrkan om du inte lyckas påverka den personen. ስለዚ ምስመን ትውዕል ኣብ ህይወት ኣገዳሲ ዝገብሮ ንምንታይ እንድሕሪልኩምኒ ምስቲ ትውዕሎ ጽልዋ ናይ መፍጣር ሓይሊ ስለ ዘሎ Så varför det är viktigt att tänka vem man umgås många timmar med det för att den personen du umgås med har en väldigt stor påverkan att kunna influera och påverka dig eller så du har också samma möjlighet att göra. ቀዳማይ ቆሮንቶስ ምዕራፍ 15 ጥቅስ 33 I första Korinthierbrevet kapitel 15 vers 33 ኣይትታለሉ ሕማቕ ዕርክነት ንጽቡቕ ልማድ የጥፍኦ ይብል
Det står, låt inte bedra er, dåligt sällskap fördärvar goda vanor. ريخو حماق عركنات نتدلك تصبق لمان ويدما نتدلك تصبق كاركتر نوعو يبالاش ويد بلون. Så dåliga vänskap så förstör det goda vanor du har och det goda karaktär du har. Praise God. ስለዚህ በቃ አብዙሪያኩም ዘሎ ማሐዙትኩም አብዙሪያኩም ዘሎ አዕርክትኩም አዘራርቦኦም አተሐሳስቦኦም አካይዶኦም ዕላማኦም ራእዮም በጣም ኢምፖርታንት እዩ ክሳዕ ክንደይ ምስኦም ጥብቅ ዝበለ ዕርክነት ክትገብርዎም ዘለኩም ነው ትፈልጡ ማለት እዩ Så de som ni har runt omkring er, hur deras tankesätt, deras vision, deras liv, vad de står fast. Det är väldigt viktigt sak att kunna checka och kolla till vilken nivå ni ska ha dem nära er. انت دا نتناتكم حلمي نتناتكم رأي نعو ما يدخلوا ندحر كوينو نتا أباهم زولو قناعة باشي نعو دتفولكم ندحر كوينو مسكن اليوم عينا سبات عركنت ويمحزنت مفتر عيد ليكم ني Så om de förstör eller de påverkar eller stödjer inte det vision, det drömmar och det syn du har i din framtid, det du vill gå framåt. Om de är de som blockerar så tycker jag du ska inte ha umgänge med det här. ስለዚህ ማሐዙትኩም ትገብሩም አዕርክትኩም ትገብሩም አትሊስት ነታ አባኹም ዘሎ ነገር ደላዓሉ ነታ አባኹም ዘሎ ነገር ድድግፉ ነታ አባኹም ዘሎ ነገር ዳአምኑ ክኾኑ ይግባእ Så om det är någon som ska vara väldigt nära vänskap med er, det är de som supportar, hjälper och stödjer er för att uppnå det vision och drömmar ni har. ስለዚህ ንነብስና ኣብዚ ድል መፈንጠራ ንኸይነእትዋ ኣብ ዙርያና ዘለዉ ሰባት ቼክ ምግባር እናትና ሓላፍነት እዩ Så för att inte göra så att vårt liv hamnar i en snara så måste vi checka vad runt omkring oss. ንስኹም ብሉፃትን ክቡራትን ኢኹም Ni är segrare och välsignade. ሻሎም